Det finns ett jättestort intresse för solenergi idag och trenden är att det fortsätter att öka. Ja, och därför är det väldigt roligt att jobba med solenergi på Kraftringen. Men när är det läge att investera? Vi bjöd in en oberoende energiexpert till vår solskenskväll och han hade sin uppfattning klar. Det finns bara ett svar. Investera nu. Jag tror faktiskt att vi aldrig kommer i ett läge där man kan göra en bättre investering på solcellssidan än vad man kan göra nu. Och ett råd, för jag får alltid det här, kommer det bli bättre? Ja, det kommer bli bättre. De kommer gå från 19% till 20%. Men skitsamma. Det är inte det som är grejen, va? Utan grejen är, vad får ni ut per investerad krona? Och när jag säger att man nog inte kommer att kunna köpa med bättre villkor än nu, så bygger jag det på den här tillväxtkurvan. För när man får en kraftig tillväxt i någon marknad, vad händer då? Då går priserna upp, va? Oavsett vad det kostar att tillverka. Så är det någon gång man ska köpa, och det, jag menar verkligen detta, så är det nu. För risken är att vi får ett efterfrågetryck och så sticker priserna iväg. Jag tycker det är så kul att se att till det här evenemanget så har det kommit så blandad publik. Det är allt från unga, medelålders, äldre, kvinnor, män, barnfamiljer. Alla vill vara med på solcellsrevolutionen. Det tycker jag är kul att se. Publiken överröst oss med bra frågor och sina egna tankar kring solenergi. Vilken passion! Många undrade om det statliga investeringsstödet, om hur man underhåller sin anläggning, om hur man fäster solpanelerna i taket och hur man dimensionerar sin anläggning. Allt detta och mycket mer kan vi svara på. Kontakta oss och prata vid solenergi.